Gryne valpesløt at alla fetaner skulle magra, og nu säger vi til varann. Har du sett någonting, har du hört någonting, har du märkt någonting på mig? Har du märkt att jag fått ett magert drag över mellangärdet sig? Vi har många knep, hoppa över rep, gör man smidig som en dog. Ännu har förstås ingen utav oss hoppat över någon grom. Vi alla 50 ska bli en Venus och Milo. Och nu tillsammans ta, vi lättade ett kilo. Aj vad vi svalt på reklama igen till vår tidning. Sen våra svultna konterfej. Har ni sett någonting, har ni hört någonting, har ni märkt någonting om mig?